Bergs som är klippet och sparas ner. Sparas ner, vi kan komma på i efterhand och träna då när vi har tid. Ni vet ni gärna dela det här klippet och skrivit om att vi kör. Och Eva, varför ska man träna? Pigg och frisk. Pigg och frisk, och hur blir man om man inte tränar? Soffpotatis. Och man kan träna i alla väder, eller hur? Ja. Så haka på oss! Vi ska börja mot värmen, nu vill jag gå på stället. Baksida då, ska vi ta upprepa benen mot rumpan. Så hittar man kan.
ner kort och hoppa det. Så vi skruvar armarna. Så hakar vi lite lätt. Fötterna. Eller lyfter, precis som Henke gör. Och snurrar vi med armarna. Precis som på baklänges som man gör. Eller hoppa framåt.
skiten som är och så och allt det där på hemma. Kul, då kör vi. Då ska vi jobba på stället. Hoppas du är med oss nu. Kom igen. Kom igen nu. Kul som skor. Kom igen. Vi är inte skrappade nu. Vi får skita det här rätt. Bra jobbat. Snyggt Eva. Bra Henke. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1. Och stopp. Bra. Då har du balansen på nästa. Vilar. Någon sekund. Skapa loss några ben. Då kör vi. Stopp ett ben. Fram. Fyra. Bak. Fram. Fyra. Kom igen, nu ökar vi på. 5 sekunder. 3, 2, 1. Och